Det blir investeringsnörderi i veckans sparport. Jag har med mig Thomas Bergström, VD på Byggmästare, Anders J Alström. Ett lite mindre och ganska okänt investeringsföretag. De har en koncentrerad portfölj. Vilka är innehaven? Hur ser metoden ut för att hitta nya? Och vad är Thomas framtidstankar? Allt detta tar vi reda reder ut, för nu kör vi igång. Jag säger välkomna till veckans avsnitt. Denna gång sitter jag här med Thomas Bergström. Vd på Byggmästare Anders J Ahlström. stämmer. Tack så mycket. Välkommen hit. Du, Thomas, du är en efterlängtad gäst. ska Jag säga. Jag har fått kanske en sex, sju lyssnare i olika medier vid olika tillfällen som hört av sig och sagt Men du Alex du gillar ju investmentbolag. Hur kommer det sig att du aldrig pratar om det här byggmästare Anders J. Och, och så Varje gång har jag tänkt att det är ett byggmästarbolag. Jag gillar ju investmentbolag. så att säga. Och Sen när jag har liksom grävt lite mer så inser jag att det här är ju något form av investmentbolag men som har konverterats om. Och Vi kommer säkert hinna gå igenom en hel del. av det här. Så att, Du är efterlängtad, Thomas. Tack så mycket. Och, och, jag hörde att vi nämnde så här för några veckor sedan. Vi blev själva förvånade och Aha. smickrade. Ja. Jag säga. Vi, vi, vi är ju som vi kanske kom in på, en, en liten fisk i stor damm kan man väl säga väl och håller en låg profil. Så att Det är väldigt smickrande och och tack för att bli uppmärksammad. Du, du har ju fullt upp. Du kommer från en Vasa, ett Vasalopp igår. Ja, Jag hann tillbaka. Tack för det. Ja, det var härligt. Ja, det gick bra, eller? Det gick, nej det gick bra. Det var en fin dag. Solen sken och lite medvind. Och sådär. Men ett Vasalopp är ett Vasalopp, så det är lite ömt i kroppen. Ja. <laughs> Men det var inte första gången? Lät det som? Nej, det är väl 15, tror jag. Så att, ja, det är lite, lite på rutin. Men det ingår i, i årshjulet. Ja. Så att, nu, nu är skidorna på hyllan. Okay. Ja, men det är, bra. Liksom är du löpare och sånt också? Det är jag ganska mycket. Så Är det de skorna du drar fram nu? Ja, kanske skorna. Kanske cykeln framför allt. Då. Okay. Ja. Men, men nu får jag vi vidare ett tag. Tror jag. <laughs> ja, det ser man. Men det är kanske inte det vi ska prata om. Sport. Men vi, vi, vi får se om vi dyker upp sportreferenser och motionsreferenser. Men, jag är lite nyfiken på... När du kom in till det här bolaget, det var bara något år sedan eller två? 1 september 2019 Just tog jag över efter Stefan Dahlbo. Ah. Eh, som hade varit här då ett antal år och eh, gjort den här omställningen kan man säga från eh, fastighetsbolag till eh, det vi nu är, då, eh, mer av ett blandat investeringsbolag. Just det. Och Stefan Dahlbo känner man ju igen från FABG då kanske? Ja, han är där nu, men ja. Stefan har ju en 30-årig karriär i, i, i Stockholms finansvärld och eh, har en enorm erfarenhet. Ja. Nu är han på Fabg och han är kvar i vår styrelse. Just det. Ja. Och, eh, jag tänker, vi ska ta liksom historien och allt sånt kring bolaget, men jag är lite nyfiken kring din historia. Visste du liksom att du skulle syssla med investeringar och allting sånt redan i mellanstadiet? Eller? Ja, började eh, det, det är svårt att säga, men jag hade tydligt ett intresse för företagande. Ja. Aktier, investeringar. och Jag minns, jag minns, tror det var i åttonde klass. Någon banktjänsteman som var förbi och, och pratade aktier. Så köpte jag lite Nordström och Tulin och Electrolux tror jag på den tiden. så att jag har De där aktiebreven har jag kvar. Så jag har alltid haft det där intresset. Och sedan i mycket tillfälligheter med att hamna, hamna i Stockholm för studier i början på 90-talet. Och, um, var klar där i mitten någonstans på 90-talet, 96. Ja. Och uh, började då i, i, uh, i finansbranschen med corporate finance på lite olika ställen. Mest M&ampp, mest en hel del kapitalanskaffning och, och det där. Uh, höll på med det i tio år ungefär. Men uh, har alltid haft det här uh, operativa kan man säga. Uh, Eh, draget. Så att sen dess har jag jobbat operativt de sista 15 åren mm. i olika roller. Eh, eh, ett antal vd-uppdrag, eh, M&A, affärsutveckling eh, och annat. Så att eh, lite blandad bakgrund kan man säga, ett, ett ben i varje, i varje läge. Ja. och eh, lite. Lite udda i vissa avseenden, men för det här jobbet så förhoppningsvis så, så kan det vara en, en mix av bägge delar eftersom vi då investerar i den typen av bolag där, där, där vi är engagerade och ligger ganska nära. Ah, just det och Vi kommer ju komma in lite på den typen av investeringsmetodik som ni använder, vad, vad ni är för typ av investeringsföretag. Mm. Men om vi bara börjar med den uppenbara historien, byggmästare. Mm. Liksom. Det här har ju sig ett, en bakgrund inom fastighetsbranschen. I, Eller, ja, i, liksom, vi får i, gå i långt stort. tillbaka. Ja. Vi får gå tillbaka till 1895. Oh. Eh, då Anders J Alström grundade en byggmästarfirma nere i Helsingborg. Eh, och eh, drev den. Var bland annat i Stockholm och byggde Johanneskyrkan. Oh. Eh, som som prydde vår årsredovisning förra året, bland annat. Och sedan så, så fanns det där bolaget i familjen Alströms ägo och Mikael Alström. Alltså Anders J Ahlström är Mikaels farfar far Nej. och Mikael Ahlström som har en lång bakgrund i svenskt affärsliv Eh, Procuritas är väl kanske det? Snart 35 år sedan så eh, grundade han Procuritas slutet på 80-talet och brukar väl sägas vara den som tog eh, private equity till, till Sverige. Eh, så ett lång, lång lång bakgrund där. Eh, 2013 så eh, initierade Mikael en eh, investering i ett fastighetsbestånd mm. tillsammans med ett antal andra välprofilerade investerare och genomförde den investeringen. Och det var nog alltid tänkt som en långsiktig investering. Mikael själv var väldigt engagerad i Alby socialt och är fortfarande på olika sätt. Men sen blev det väldigt hett med, med bostäder och det kom ett antal bud på det där beståndet. Och till slut så, så tvingades de inse att äh, vi får nog ta ställning till det där. Så att Mikael och då Stefan Dahlbo lät äh, bolagsstämman 2018 ta ställning till, äh, till det sista budet som hade kommit som, är från, eller som var från Hembla. Så att 2018 så sålde, sålde de då beståndet äh, och ställde om, kan man säga, till ett äh, blandat investeringsbolag. Och för Då var ju Hembla de Carnegie, Svar, ja. och det här är ju hyresrätter som man hade. Och Det var väl i Alby. Är det, är det Norrort eller är det söderort, här, söderort? Söderort. Här i Stockholm, ja. för det var ju liksom, man bostadsutvecklade och liksom drev de här hyresrätterna. Precis. Så, så där i liksom levde den här byggmästaren vidare. Men... En, en fundersamhet... Eller nu vet inte jag inte vad som hände där med 2018. Men hur, hur tänkte man, varför delar man inte bara ut pengarna? Det kanske har varit ett vanligt förfarande om man nu får ett sånt där stort bud. och så bara... Ja... Eh, Mikael och den kretsen av investerare eh, har jobbat eh, väldigt länge med investeringar. Väldigt lång erfarenhet. och eh, såg det här som en möjlighet att ställa om och eh, göra nya spännande investeringar. Och namnet Byggmästaren eh, som sagt det går tillbaka till 1895. Det fanns en ja. relevans för, för eh, fastighetsinvesteringen. Vi tycker fortfarande det finns en, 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 en relevans med namnet. Nu bygger vi företag i stället. Ah, så, så det kommer inte bli ett namnbyte till Investeringsmästaren? Det, det blir inget <laughs> namnbyte till något, något <laughs> latinskt eller anglosaxiskt <laughs> namn. Utan vi, vi tycker Byggmästaren fungerar ja. alldeles utmärkt. Nej men Då förstår jag. Ni ja, precis, ni bygger företag, ni är med och bygger företag långsiktigt. Ja. Så okay då. så 2018 då såldes hela bostadsfastighetsbeståndet. Eh, man fick in både pengar och lite Dekanegi-aktier som sen blev Hembla-aktier. Absolut. Allra mest cash ja. och lite aktier som, som sedan såldes på våren 2019. Ja, okay. De sista aktierna. Ja. Och där någonstans då började man till att bli ett... Investeringsföretag, ett investmentbolag. Investeringsföretag. Finns det någon anledning till varför man liksom vilken benämning man använder? Eh, alltså vi sätter väl inte etikett själva på det sättet eh, på verksamheten. Investmentbolag har ju en skattestatus till att börja med. och Det finns också investmentbolag som är reglerade av Finansinspektionen. Eh, utan vi, vi kallar väl oss för investeringsföretag. Ja. Eh, omställningen började nog sommaren 2018 då eh, vi gjorde eh, den första lite större investeringen i Green Landscaping. Eh, och Sen har det rullat på med, med olika investeringar eh, just det. sedan dess. Och I september så klev du in? September 2019. 2019 ja. ja just år, just det. precis. Och, eh, hur liksom drivs det här bolaget? Hur många är ni som är operativa i verksamheten? För Mikael är ju fortfarande kvar som styrelseordförande. Mikael är ordförande och eh, största ägare. Ja. Eh, vi är tre stycken i verksamheten som, som driver det dagliga och jobbar med, med, med bolagen och med, med analys och, och, och sourcing. Ah, okay. ja. eh, sen har vi en aktiv styrelse med, med väldigt eh, engagerade medlemmar. Och, eh, sen finns det det som vi kallar för... Byggmästarnätverket som är ytterligare en, en, ett steg ut i, i kretsen. så att säga. Så att det, finns, eh, det finns väldigt mycket idéer och väldigt mycket erfarenhet eh, för oss att, att luta oss emot. Det. Ah, okay. och då är, min liksom, naturliga fråga blir då, vad är det för typ av bolag ni investerar i? Vad är det för typ av investeringsföretag ni vill bli och är? Ja, men vi fokuserar ju på eh, långsiktig Eh, absolut riskjusterad, stabil avkastning. Mm. Eh, det är det vi, vi strävar efter. Risk är väldigt viktigt för oss. Eh, Risk-reward är ett eh, ständigt, ständigt närvarande begrepp. Eh, och det här gör vi genom att eh, investera i, i företagsgrupper där vi kan vara aktiva ägare i huvudsak. Eh, vi jobbar med representation tillsammans med andra ägare, med styrelse, med ledning. Allt i syfte att, att försöka utveckla de här bolagen. Därmed att skapa värden i de bolagen och för oss naturligtvis. Ja. Men målet är långsiktig, stabil, absolut avkastning. Okay. Ja. Äh. Och om, om ni ska vara aktiva ägare, då kräver det ofta att man blir en liten större ägare i de här bolagen. Så naturligt då är det kanske lite mindre medelstora bolag ni satsar på? Scopet är mindre medelstora bolag i Sverige ja. och Norden har vi sagt. Vi är väldigt fria i vårt tänk. Vi kan äga majoritet, vi kan äga minoritet. Vi kan äga onoterat och vi kan äga noterat och det gör vi också. Ja. Och jag tänker Vi ska komma in på några av bolagen, för det definierar ju ganska mycket. Då. Men ni är ju noterade på First North. Aktien handlas ju där och har ett substansvärde, ungefär ett börsvärde ungefär någonstans, en, en och en halv. Är det väl? Substansen sista december var 1,4 ungefär. Ja. Och de investeringar ni gör i, där omkring vilken storleksordning blir det då? Det blir några hundra miljoner som ni går in med? Ja, eh, i normalfallet. Vi ja. kan också göra mindre investeringar och eh, vi, vi, eh, vi har inte så mycket av ett portföljtänk, utan vi, vi, eh, vi tittar på varje enskild investering och försöker göra den så så god som möjligt. Okay, ja. om, om varje enskild investering blir, blir bra, så blir helheten bra. Och, och du säger långsiktigt. Ofta när man, alltså så här, Långsiktigt är ju bra. Det är ju liksom, då kan man liksom få leva ut sin strategi och, och verksamhet. och så där. Men, men man kan inte heller bara vara långsiktig för långsiktighets skull. Man måste ju alltid ju utvärdera sina bolag. och, och casen i portföljen. Mm. Och, ni är ju ändå lite aktiva. Hembla sålde ni av då som ni fick in. och Azelio är ju ett bolag där ni också har varit aktiva och sålt lite. Kan det finnas delar av portföljen som kan ändå omsättas eller är tanken att de här ska bara ägas för lång lång, lång sikt forever? Eller hur, hur liksom tänker ni där? Nej, det kan man inte tänka. Utan vi, vi brukar säga att menar, vi, vi är långsiktiga, opportunistiska fundamentalister. Om man ska... Ja. Ja. Alla epiteten på en gång. Ja, nej, men med Opportunistiskt så betyder det ju att man är situationsdriven. Vi har inget branschfokus eller någon, någon, någon speciell inriktning. utan Där vi kan hitta avkastning, där vill vi investera. Vi hittar gärna det bolaget som vi kan äga för evigt om bolaget fortsätter prestera och vi kan tillföra värde. Skulle vi inte göra det eller om vi ur ett kapitalallokeringsperspektiv kan se att vi kan göra andra saker, då, då omprövar vi naturligtvis det. Ja. Men, men det är ju en, en, en skillnad ofta som inte alltid framkommer på att vara långsiktig ägare och att vara långsiktig företagsutvecklare. Alla beslut inom företagen måste vara långsiktiga. Ja. Alla investeringsbeslut och allting sker på lång sikt. Sedan så så sker det ju transaktioner varje dag så att säga, ja. i, i ägandet. Men, och ni säger att ni är aktiva. Styrelse represent representation då är, är ju liksom det vanligaste sättet. Är det i alla bolagen som ni är med? I, är det en styrelse representation då? Eh, i de åtta investeringar idag så är det i alla utom i ah, okay, ja. Och Det är ju i ett, det är en situation där vi äger ganska lite. Just det. Faselio, har ni ett ägande på ungefär 1 eller någonting sånt då? I dagsläget 1 ungefär. Ja. Men Vi kan hoppa in lite i portföljen. för den är ändå lite spännande. Jag tog och skrev ut den här från senaste bokslutet. I storleksordningen då, Green Landscaping den är ju ett av de äldre innehaven, men det är också det största. Det är väl ungefär 30 fick jag det till av er portfölj i dagsläget. Det största innehavet i Q4 är faktiskt likvida medel. Ah, okay. mm. Green Landscping är två ja. i Q4. Green var väl där vi ungefär 400 för oss. Ah, okay. Och de här likvida medel, den är ju lite spännande. För Det är ja. ju fortfarande då liksom tillgångar efter försäljningen av bostads eller bostads- hyresrätterna som inte ännu är investerats. Ja. Och de kan man ju då kanske ana att de ska investeras? Eller, det kan man inte alls utesluta. E och jag kan ju inte gå in på, på några konkreta saker där. Jag kan Attos, säga att, för det hade jag gärna velat höra. Dem. Ja, nej, men jag tror principiellt så är likviditet och eh, cash viktigt för oss. Ja. Dels ur ett riskperspektiv eh, i det att vi är sent i en cykel. och eh, Det finns väl anledning att tro att det slutar den här gången som alla andra gånger, så att säga. Va? Så att det är viktigt som en buffert. Ja. Eh, men det är också viktigt för vår del eh, som handlingsberedskap. Eh, och för att ha flexibilitet, att kunna vara väldigt snabba och situationsdrivna när vi hittar rätt möjlighet. Där vi, vi kan se att pris kraftigt understiger värdet vilket är de situationer vi, vi letar efter. Och, eh, så vi sätter stort värde på vår likviditet och vårdar den ganska ömt. Men samtidigt kan man ju inte blunda för att investerade pengar ger ingen avkastning i dagsläget. Så kan man se det och då kan man komma tillbaka till det där att vi tittar på varje enskild investering. Om vi tar Green, om vi tar Olivia, om vi tar de här som, Aselio för den delen, som har gått ganska bra. Så trots likviditeten så hade vi förra året 2020 en substansvärdeökning på jag tror 18 procent ungefär. Ja. Och sen kan man diskutera, Alexander, filosofiskt, vad, vad, vad är värdet på cash? Ja. Så att säga. Vad är, det, är, det, är det ett till ett? Eller vad, vad, och, och hur vi tänker att kontanter är ju, är ju som bekant en köpoption på, på världens alla tillgångar. Och, ja. och, med tilltro till förmågan att hitta rätt lägen så kan man faktiskt ligga med, med cash ett tag. och Sen räcker det att man, man hittar rätt läge, så är man i kapp, så att säga. Så, så att, eh, flexibiliteten är väldigt viktig för oss, ja. och bufferten. Ja, men det, det låter som att ni är klassiska värdeinvesterare. Eh, jo men jag, Det håller jag med om. Eh, sen så diskuterar vi ofta eh, att det verkligen inte behöver vara lågväxande eh, verksamheter, liksom, verksamheter med flödena nära i tiden. Det kan också vara eh, verksamheter med kassaflöden långt in i framtiden. Ja. Eh, men grunden är ju att vi behöver alltid ha en hypotes om hur vi tror att eh, bolaget och eh, kassaflödena utvecklas. Och sen, Diskontera då med, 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 med rätt avkastningskrav så att säga, som ja. speglar risken och sen bygga in olika buffertar och, och riskparametrar. Ja. När du sa att vi skulle prata filosofiskt om pengar, då trodde jag att du skulle säga att den här kassan ska in i bitcoin och så ska ni bli en del av det där också. Men, men jag tolkar inte in det. riktigt. Nej, det, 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 Vi har inga <laughs> sådana planer aj, okay, aj. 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 Nej, men det var nu. Då har vi rätt ut det i alla fall. Mm, mm. Eh, eh, men då förstår jag. Det, eh, men det är ju en optionalitet på de framtida eh, hypotetiska förvärven. Ja. Liksom, sådär. Eh, sen har ni gjort tilläggsförvärv. Både green har gjort lite emissioner. Olivia har och varit då ökat på ägandet i. Och så vidare. Så att, ja. ja. Eh, cash är ju otroligt viktigt. Det, men det är den där balansen. med vart kan, Vad kan man använda idag och vad behöver man använda imorgon. Mm. Men Om vi ska hoppa in lite i innehaven. Då, utöver att likvida medel är i den största positionen, så är ju green landscaping. Mm. Eh, och Ni har några noterade, några onoterade. De noterade är Green Landscaping, Infria och Aselio. Där Acelio är ju ett lite mindre idag, Och där ni har avyttrat en del efter fin uppgång under förra året. Och Sen har ni ett gäng onoterat. Team Olivia, Safe Life, Volta Trucks den är lite spännande, den ska vi återkomma till, mm. Fastikon och sen GT Media. Mm. Så det är en ganska koncentrerad portfölj, ungefär åtta innehav. I dagsläget då. Mm. Och det är väl också en, en, en princip som vi, vi talar om. Att vi, vi, man säger ibland lägg inte alla ägg i samma korg. Och vi säger lägg dem i korgen och vakta dem noga. Ja. Så att det, det gäller också att ha tid att engagera sig i bolagen och, och, och vara aktiv, vilket är det vi, vi, vi arbetar med. Men eh, Om vi bara tar green landscaping. Det är ju trädgårdstjänster eh, runt om i Sverige och sen så är de ju lite förvärvsdrivna. Den typen av option i bolaget, den här liksom förvärvsmekanismen den är ändå ganska intressant, för den ser jag ju även genomgående in, i in Fria. Mm. Nej, Den men, bolag... Så kallade buy-in-bill eller, eller roll-ups är, ja. är viktigt för oss. Vi tycker att det är värdeskapande. Många av oss har erfarenhet av det tidigare. Eh, och I fragmenterade branscher så finns det oftast väldigt goda möjligheter att med en genomtänkt förvärvsmodell och framförallt sedan en operativ modell att ta hand om integrerade bolag. Ja. Eh, och I Greens fall, som du säger, det är vårt största innehav. Vi äger 20 procent där. Kom med, vi kom in sommaren 2018. Bolaget omsatte en miljard då. Nu är det 2,2 miljarder. Gjorde sju förvärv förra året. Gjorde ett så sent som förra veckan. Väldigt fragmenterat. Green är marknadsledare i Sverige med ganska god marginal men har fortfarande ganska låg marknadsandel. Ah, okay. um, Insteg i Norge förra året, uh, gjorde fem förvärv där och har nu på 12 månader uh, uppe på run rate 600 i Norge. Så det går snabbt wow. uh, och uh, väldigt um, också attraktiv decentraliserad styrmodell där Johan och hans team jobbar med i dagsläget 28 um, uh, självständiga enheter. Uh, egna vd, eget PNL-ansvar, egen balansräkning. Uh, sk sköter lokalerna, uh, förlåt, affärerna nära uh, marknaden ja. och, och uh, den, den lokala miljön. Men Samtidigt är ju alltid den här farhågan med förvärvsdrivna bolag att det blir förspretigt, det blir svårt att ha koll på det. Uh, delar av kulturen försvinner. och så vidare. Mm. Nu, nu uh, låter det som att stor del av ditt yrkesverksamma liv har du ändå Ägnat mot den här typen av bolag och den här typen av förvärv. och så, där. så att det känns som att Du har ganska bra koll på det. men, men Hur, hur liksom övervakar ni den risken, och, och liksom, så att det är bra förvärv som lastas på? Att det inte bara köps till en billig multipel och sen så sen stoppas det in på börsen? och så blir Det högre mm. Nej, men det är ju nyckeln, eh, ja. verkligen, att, att hitta rätt eh, spelsystem om vi går tillbaka till, till ja. att, att, att Att hitta modellen för att identifiera bolagen Bygga rätt klimat med säljaren, med entreprenörerna. Att inte betala för mycket, otroligt viktigt. Att se till att köpeskillingen är rätt utformad med, med balans mellan vad som, vad som betalas dag ett och vad som är olika prestationsersättningar och en del aktier ibland. Och sen att ha en öppen kultur, en decentraliserad miljö där de här entreprenörerna kan fortsätta att utveckla sina bolag och i helheten få hjälp med, med kollegor, med benchmarking med en del centrala processer. Men det är den decentrala modellen som väldigt många har gjort och gör framgångsrikt. Ja. Och Det gäller Green Landscaping i vårt fall och även Infria har samma typ av modell. Just det, och att Infria är väl något mindre. Jag tror att börsvärdet på kanske en halv miljard eller någonting sånt. Men gör också en del förvärv. Tre stycken tror jag de lastade på, eller fyra kanske förra året. Ja, eh, lite tidigare i sin utveckling. Ja. Eh, omsätter en miljard ungefär eh, och eh, gör förvärv i mark och anläggningssektorn. Ja, just det eh, brukar säga att Infria gräver en halv meter och djupare och Green gräver ner till en halv meter ungefär. Aha, okay. ja. eh, men Infria är mer, mer tyngre entreprenader. Ja. Men spännande case, duktig ledning. Behoven i den svenska infrastrukturen är ju gigantiska som vi, ja. som vi alla läser om. Och det här är regionalt starka entreprenörer som, som har regionalt starka positioner, som av en eller annan anledning står inför ett generationsskifte och som tycker att den här modellen är, är intressant att komma in i. Ah. Samtidigt säger du också att vi är ganska sent i den här konjunkturcykeln. Och sånt. Hur bedömer ni, är de här bolagen konjunkturkänsliga? Och hur liksom lägger ni upp er inför det? Är det där då kassan kommer in? kanske? Om det behövs eh, utökade investeringar i bolagen, så får det bli så? Eller? Nej, men så kan det vara. Om man vill skilja på konjunktur och liksom, investeringscykeln. kanske. Ja. Eh, om du tar Green och Infria så jobbar de ju bägge i, i Sverige i huvudsak. Green i Norge också. Jobbar mot infrastruktur, mycket offentliga beställare. Jag tror i Greens fall så är 70 offentliga beställare. Ofta indexjusterade avtal, rätt bra framförhållning, ja. visibilitet på, på de avtalen som ligger. Så det är förhållandevis stabilt. Ja. Till det så har du en strukturell trend att, att ja, men vi medborgare ställer högre krav på våra utemiljöer. Du har på sikt antagligen viss outsourcing från, från det som idag görs internt i, i, i parkförvaltningar och annat. Mm. Så att vi tror att Green kan hålla på under lång tid framöver, både organiskt och, och via ja. Ja, okay, ja, förvärv. Och, och det här med stabila kassaflöden det är ju liksom, det, är det man vill komma åt och det hör jag ju liksom att det är en av de nyckeldelarna i Green Landscaping. Det är väl kanske lite liknande med Team Olivia. Då. Där har du också lite mer stabil verksamhet. Det är ju ett av de större vårdbolagen mm. vård och omsorgsbolagen i Sverige. Berätta gärna lite mer, vilka är Team Olivia och vilken del i portföljen? Like Am, som du säger, det är, vårt, det är vårt näst största innehav värdemässigt. Och Team Olivia är ett av Sveriges största vård och omsorgsbolag tillsammans med Humana, Attendo och Ambea. Omsättning knappt 5 miljarder. Och är i huvudsak verksamma i Sverige. Finns i Norge och Danmark också. Största affären är inom personlig assistans. Eh, och sen är man också aktiva inom olika former av omsorgsboenden eh, för vuxna och för barn. Eh, 13 000 anställda, 6 000 brukare, eh, väldigt välskött, duktig ledning, eh, kvalitetsfokus, eh, bra processer och ett av dem är vård och omsorgsbolag som kommer att eh, vara med och bära svensk välfärd framöver tillsammans med, med såklart det offentliga men, men eh, allt fler privata aktörer. Ja. Och det som jag alltid är... När jag själv liksom funderar kring investeringar i vårdsektorn. Mm. Ja, det är ju dels den här politiska risken. Nu kan man tycka att den är liten eller stor. och så vidare. Det, kommer, det blåser upp emellanåt. Men, men den, ja, de privata vårdbolagen behövs. ju. Det är ganska uppenbar av kvalitetsskäl. Men, Lönsamheten där. Alltså, nu kanske det här är jag som investerar och min riskaptit som kanske är lite... Ja, jag vet inte, Det kanske säger mer om mig. men Vad, vad är, optionaliteten? Vart är uppsidan i såna investeringar? Eller är det mer det stabila kassaflödet som man är ute efter? Eh, nej men det är rätt, det är inte helt oproblematiskt eh, med, med den, den sektorn. Om man börjar där, så... så alla med, med lite insikt vet ju att den offentliga sektorn klarar inte välfärdsfrågorna själv ja. och att de privata, speciellt de stora ansvarsfulla privata aktörerna, har en jätteviktig roll för att vara med och utveckla välfärden. Det, det tror jag alla, alla ser. Eh, sedan så måste det vara en, en hård tillsyn. Eh, precis som det är på finansmarknaden med Finansinspektionen så måste vi ha hård tillsyn på, på vårdsidan. Eh, och det, finns, eh, eh, det finns stora behov av de här tjänsterna. Det är stabilt, det är kassaflöden, eh, det är tilläggsförvärv. Eh, Olivia har nyligen gjort två förvärv. Eh, så det går att växa den här verksamheten, eh, också i, dels organiskt men också via förvärv. Okay, yeah. Men, men det, kan ju aldrig, det är svårt att dubbla marginalerna. så att säga. Det är, den uppsidan finns ju inte riktigt. Skalbarheten i affärsmodellen är inte riktigt samma som ett, ett SaaS-bolag. Sant, sant. Men ja, man kan växa från små nominella tal, så det kan ju ändå ge mycket på slutresultatet om du går från 3 i rörelsemarginal till 4 Men ja, du kan inte, du kan, det är svårt att få upp det till 20 Det är det eh, marginalmässigt. Ja. Eh, sen är det ju som bekant avkastning som som räknas och inte, ja. inte marginal då. Äh, utan, äh, det är en stabil verksamhet äh, med bra förutsägbarhet. Äh, och, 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 äh, ja, men vi, vi, vi tror att, äh, att det kommer bli ett, äh, ett bra innehav och långsiktigt Gärna för vår del. Nej, för ni har ju, det här är ju vad ni kallar då för kanske de större lite mer så här, kärninnehaven. Sen har ni ju de lite mindre, lite mer alternativa där mm. man kanske kan få den här skalbarheten och marginalexpansionen. Mm. Uh, ja, ett Aselio är väl ett sånt typiskt ja. uh, alternativt investering. Uh, den tror jag ganska många är relativt bekanta med. Det här energilagringsbolaget. Mm. Mm. Uh, det jag är lite nyfiken på. De har haft en fantastisk kursutveckling, och sådär. Mm. men nu har de ju fått de första kommersiella orderna. Mm. Varför säljer ni av nu? Vi har varit med tidigt. Eh, ja. Det eh, de har på gång känns väldigt spännande. Eh, att energilagring i framtiden kommer vara ett stort område det är självklart. Ja. Eh, med all förnybar energi. och, och Inte bara i... i som, i länder utan, um, utan stabila nät. Utan även i våra delar av världen så kommer de här lagringslösningarna um, um, bli otroligt viktiga. Det såg vi här för några veckor sedan när vi hade, när vi hade priser på 3 kronor. Ja, elpriset fluktuerar kraftigt. Absolut, ja. absolut. Och, och, så det kommer bli väldigt viktigt. Olika tekniker kommer, kommer att samsas och, och Azelio har något väldigt spännande på gång. Det kan bli ett nytt stort svenskt industribolag. Ja. Uh, vi har varit med tidigt. Um, uh, um, jag har valt att ta hem en del, men jag tror uh, väldigt mycket på ja. ja, Ni har ju fortfarande kvar... Uh, det är väl ungefär 5 av portföljen i dagsläget som ligger av er portfölj? Så att säga. Precis. Uh, vi reducerade lite i, i, i fjärde kvartalet och sen har vi reducerat lite i början på det här kvartalet. vilket vi också berättade om i Ja, men okay. Det de gör, Azelio, det är ju moduler för att lagra eh, större mängder energi. Mm. Och nu är det väl i USA de har fått lite kommersiella ordrar? I USA eh, och i Mellanöstern. Det eh, ja. eh, nämligen precis som du säger, att de har ju levererat på det de har sagt. Eh, jag var själv i, i Åmål för ett år sedan och kollade på testanläggningen. Eh, jag har varit i Uddevalla och kollat fabriken. Min kollega har varit i Marocko och kollat testanläggningen och de har levererat på det de sa. De har ju en enorm pipeline med MoU's som nu ska omvandlas till kommersiella avtal. De har fått den första kommersiella orden, fick de före nyårsafton. De tog in mer pengar i Q3 förra året och ska ju börja serieproducera i år. Mm. Uh, och Jonas är jätteduktig och, och uh, det här ska bli väldigt spännande att följa. Ja. Uh, men apropå din tidigare fråga så, så uh, uh, huruvida vi bara skulle äga saker för evigt så har vi valt att ta hem lite vinst här så vi har, vi har tagit hem vår anskaffning och lite till men är kvar med, med det är fel. en dryg miljon aktier. Så att, ja. Det ska bli spännande att se. vad de tar vägen. Ja, men, det, det är ju ett spännande bolag som bubblar och är rätt i tiden. Ett, kanske lite liknande, eller på temat i alla fall, energi och så vidare. Volta Trucks. Mm. Ellastbilar sysslar de med. Jag känner inte till det. Det är ju ett mindre bolag. De är ju inte noterade, överhuvudtaget, så att det är väl primärt därför jag inte heller känner till den så väl. Men, men berätta lite, Det låter spännande när man säger ellastbilar. Ja, det är väldigt spännande och det är, som många vet, glödhett ja. internationellt. Och av ett skäl. Volta tar fram en, en helt ny, unik lastbil för city-distribution. Alltså varutransporter i våra städer. Och det där finns ett enormt behov av eh, världen över och det ligger väldigt nära i tiden. London och Paris stänger eh, innerstäderna bara om något år eller två eh, och på samma sätt är det i många andra städer. Så att, eh, Jag de här, vänta lite nu när du säger att de stänger städerna. Vad menar du att för trafik, genomförsel, nej, trafik? För dieselbilar. Ah, för dieselbilar. Eh, ah, för dieselbilar. Ah, okay, okay, Antingen ja. stänger dem eller så är det olika, olika former av tariffer som kommer att göra okay. att dieseltrafik blir mycket dyrare. Så att en, en otrolig massa speditörer och eh, företag letar efter andra lösningar och distribuera. Och det Volta gör är att de tar fram en 16-tons lastbil för primärt pallleveranser. Så det är inte paketleverans, utan det är primärt pall. Ja. Om, du, om, man, om, man, om man ser sig om i stan vilken given dag som helst så är det mycket leveranser av förnödenheter, livsmedel olika former av, av, av varuleveranser. Och där är Volta i det segmentet, eh, så vitt vi kan bedöma, relativt själva eh, ensamma. Ja. Eh, och eh, eh, har haft eh, en bra utveckling 2020. Vi var med och såddfinansierade Volta på våren 2019. Så det har gått väldigt snabbt och eh, de lanserade sin prototyp eh, i höstas. Har nu en orderbok på 1500 bilar. Vi hade en framgångsrik finansiering i november, december förra året. Och Nu jobbar de för fullt med att komma till marknaden så fort som möjligt ja. med, sin, med, med sin lastbil. Och de, de producerar liksom själva lastbilen och den är ju eldriven så att säga. De partnerar inte ihop med liksom fordonstillverkare. så utan... Inte primärt med fordonstillverkare, utan nu håller vi på eller de håller på och lägger eh, liksom teknikplanen, produktionsplanen ah, okay, ja. parallellt med att man, man då bygger kundpipeline. Eh, och under 2021 så ska, ska x antal testbilar, en handfull testbilar, ska ut med kunder för prov. Och sedan i slutet på 2022 så ska serieproduktion ah. eh, börja, i tanken. Eh, så att, väldigt spännande. Sen kommer det också med tiden kunna utvecklas lite nya affärsmodeller kring det där. Det är klart att om du är en Schenker eller, eller en DHL har du enorma möjligheter att bygga egen laddinfrastruktur och som egen serviceorganisation. Men det finns hundratals speditörer runt om i världen som kanske har en flotta på 25, 50, 100 bilar som kommer vilja tror vi, eller tror bolaget, att, äh, att outsourca hanteringen. Så att någonstans i framtiden så finns det också koncept som, som man kallar för, för truck as a service. Mm. Att, att, äh, att liksom nästan som abonnemangstjänst få tillgång till äh, ja. de här bilderna. Därför att om du tar en stad som London till exempel så ser det ut som det gör på många städer där det finns en logistikhubb utanför stan eller två. Därifrån utgår idag distributionen En genomsnittsdistans per dag idag är åtta mil. Så det är, Batterier lämpar sig perfekt för den här typen av, av city -distribution. Ah. Så Det ska bli väldigt spännande att följa och se vad de kan. Lämna. Det låter spännande. Spännande, minst sagt. Och jag, jag ser ju framför mig Truck as a service i ett noteringsprospekt om eh, två år. någonstans Sådär. Eh, nej, men, eh, Skämt åsido, mm. eh, det, finns det, det här är ju ett väldigt tidigt fas. Det är ju fortfarande i eh, liksom, förhoppning... Eller det är så här, de ska ta fram allt det här. Men eh, det är ju onoterat. Hur mycket tänker ni och lägger vikt vid när ska en börsnotering ske, eller när ska mm, sånt Finns det en liksom förhoppning? Det tänker vi ingenting på. Okay. För det skulle ju kunna värderas upp ganska kraftigt bara om ja. du säger Truck ja. as a service. Nej, men som du vet har ju gått in ja. otroliga mängder kapital i den här sektorn inte ja. minst 2020, och särskilt i USA. Eh, och det är klart att Även om vi tror att Volta i det här 16 ton segmentet är relativt ensamma... där mesta pengarna har gått in, skulle jag säga, i, eh, i eh, 3,5 ton som är mer... mer paketleveranser eller om du tar Nikola till exempel som ja. är långdistans och det är vätgas också. Eh, det har ju gått in otroliga mängder eh, kapital där, men det är klart att det finns massa aktörer som mm. håller på i den här sektorn. så att Det som gäller nu det är att komma ut med eh, bilen, lastbilen så fort som möjligt. Det är allt fokus att ta mm. fram den bästa möjliga produkten så snabbt som möjligt. Ja. Kommer den ske i Sverige? Kommer produktionen och sånt ske här? eller vart? Det är inte fastställt än. Nej, okay, nej. Um, faktum är att prototypen just nu är i Frankrike på, ah. på, på roadshow kan man säga. Och, uh, träffa kunder ja. uh, där. Så att det, det, det är många olika arbetsströmmar parallellt. Det, det låter uh, otroligt intressant. Uh, det är helt rätt i tiden. Och Det här är ju en sektor som väldigt många fler liksom kollar på. Eh, och, och så här, liksom lockar mycket kapital. Försöker ni liksom hänga med i såna trender eller går ni mot trenderna? Jag ser ju både lite av de här ESG-aktiga bolagen i portföljen men också mycket annat som inte är det. Eh, mitt, jag antar att svaret är nej. utan Ni liksom kollar ju på varje enskilt bolag. Mm. i mångt och mycket mångt mm. Men sen Försöker ni navigera i vad är heta trender och vad kan vara heta trender? om två till fem år? När vi hamnade i både Azelio och Volta så var ju det utifrån ett tänk där vi tyckte att bägge de här bolagen kan man säga, applicerade ny teknologi på gamla behov mm. och där det finns global potential. Det gäller ju både Aseli och och Volta. Så det var, det var gemensamt för dem. Sen skulle jag inte säga att vi alls är trendföljare, snarare tvärtom. Att vi, vi äh, letar efter situationer där vi kan äh, äh, ja, men vara aktiva ägare. Äh, vi, vi, vi har lite olika modeller internt, men, men en, en sak som vi, vi jobbar efter det är vad vi kallar för äh, liksom, Capture, Create, Crystallize. Nu blir det lite engelska, jag beklagar. Ja, det är helt okej. Okay. Alltså, Om man kan, en investerare som oss, vi vill kunna hitta i investeringsläget så vill vi hitta ett värde i redan då. Det vill säga vi vill betala mindre än vad, vad, vad vi tycker det är värt. Och då är det inte bara balansräkningsmässigt utan det kan vara liksom kassaflödena i närtid som ni bedömer eller de framtida. Absolut, och det innebär ju att vi inte är typiskt sett inte deltar i strukturerade processer eller, eller, eller gör som alla andra, för då, då betalar du fullpris per definition. Va? Utan Vi vill hitta de här situationerna där vi kan ha ett capture ja. i steg ett, och sen där vi kan ha ett create över tid. Där vi kan vara aktiva ägare, jobba med förbättringar, operativa lönsamhetsförbättringar, olika utvecklingar, tilläggsförvärv etc. Ja. Och sen har du crystallized på slutet där, där där det handlar om att liksom förfina och få ut eh, maximalt värde i slutändan. Och Kan man skapa värde i alla tre faserna, då, då brukar det oftast bli, bli bra. Ja. Det, det låter som att det är liksom en ganska bra metod. Men, men det är ändå därför jag tänker att man måste ändå ha en framtidsspaning och förstå vad, vad ligger för tiden för elastbilar- eh, och det, det är ju liksom i tiden, och den, det finns en framtidspotential där. Strukturell medvind i form av att vi vill slå om till mer hållbart. och förnyelsebart. Självklart. Den är ändå lite så där top of mind. ändå. Jo men det är klart som jag sa tidigare så Vi måste ju alltid ha en hypotes om ja. vad vi tror om, om, om bolagens möjlighet att lyckas på lång sikt. Och då är det ju naturligtvis eh, avgörande att marknaden är där, och i strukturell tillväxt. Det betyder ju inte att vi, att vi helt skulle undvika, även om det är strukturell motvind. Utan då är det ju en prisfråga och en utvecklingsfråga. Ja, just det. Och då kanske vi kan komma in på nästa case, på tal om strukturell motvind. GT-media. Ja. Ja, det är liksom papperstidningar mitt i Stockholm. och... Jag tror att jag är den enda i min generation som faktiskt läser den. där. Jag får hem mitt i Kungsholmen, här bor. Mm. Och Jag brukar läsa den. Mm. Mest för underhållningsskull. skull. För vad som de klagar på den här veckan, eller vad som har hänt i, liksom, lokalt. Mm. Eh, men, men det känns ju inte som att man har samma strukturella medvind. Utan Snarare lite motvind. Papperstidningar. Nu, jag vet inte hur mycket av det bolaget som bara är papperstidnings... Ja, om jag börjar med att fråga dig så här. Då. Hur många tror du läser den här tidningen per vecka i Stockholm? Eh, oh. 100 kanske? En miljon. Oj! <laughs> okay, en, då är det inte bara jag. <laughs> en, en miljon människor tittar i de 35 editionerna som finns i Stockholm. Aha, okay, aha. Och Det är dubbelt så många som Svenskan, DN, Expressen och Aftonbladet tillsammans. Så att det här är ett räckvidsmedia som är väldigt starkt. Ja. Det är också en journalistisk produkt som är allt mer efterfrågad. Och det är inte bara i Sverige utan det är internationellt en högre efterfrågan på lokala nyheter. Där, eh, det här är medieforskare, det är inte, det är inte jag som, som uttalar men, men människor tror jag eh, kanske ibland blir lite vilsna av eh, sociala medier och, och vet, man vaknar upp och vet vad som händer på andra sidan jordklotet men, men man vet inte vad som händer i, i lokalsamhället. Mm. Eh, så det är en, en eh, en journalistiskt äh, attraktiv produkt, men det är också ett räckviddsmedia eftersom den är annonsfinansierad. Och äh, att hamna på en miljon köksbord äh, eller dörrmattor i veckan äh, kan vara intressant. Äh, äh, sen om det är strukturell medvind eller motvind? Äh, ja, det är klart, om, om, om många år så, så vet man inte om, man har, om vi har papperstidningar. Nej. Äh, men den prenumererade morgonpressen är ju är på väg eh, är på väg ner rejält och har varit det i många år. Men man, ja, jag antar att det finns ju arbeten för att slå om till mer digitala eh, medier. Men det är ju någonstans där hjärtat och själen ligger ju i den där papperstidningen. Mm. Ja, men, men jag, jag var förvånad. Jag hade ingen aning om siffrorna. Så okej, då då ändå caset lite mer. Det är ju ett otroligt räckviddsmedie när du når 10 av... Sveriges befolkning och stor del av Stockholm framför allt. Ja. Nej, men det, det ska man väl säga att det är ju en, en opportunistisk mm. investering om man, om man går tillbaka till vad vi, vad vi tittar efter. Där kunde vi medverka till att eh, den här marknaden konsoliderades i Stockholm. Det fanns två, nu finns det en. Uh, och uh, Det finns också lite andra affärer i den där koncernen som är, uh, kan bli intressanta. Men det är klart att det är strukturell motvind och uh, <hör> nu har vi en pandemi också som gör att annonsinvesteringarna 2020 var ju ner rejält. Uh, ah. Och det är fortfarande inte, inte tillbaka på, på uh, pre-covid. Uh, vi, vi får se. Men där kan jag förstå ett Capture, att det kanske kan finnas ett värde idag man kan hämta. Eh, och nu vet jag inte liksom till vilket pris man får betala och, och värdet man får. Men, men där kan jag se den. Men, ja, den lite längre fram, det är, det är den som är den svåra att se om. Men jag antar att ni har mycket bättre koll än mig. Och det hör jag att ni har. Eh, för jag trodde att jag var ensam till att läsa det där. Men det var uppenbarligen många fler. Men du, Thomas, avslutningsvis... så här lite. Nu är man ju ändå nyfiken. Det absolut största innehavet är cash. Finns det liksom någonstans där ni har kanske blickarna lite mer? Finns det någon sektor, Någonting som ni tycker är lite mer spännande? <laughs> Finns det någonting du kan avslöja? Nej, men jag kan inte gå in på, på, på det. Man kan säga att generellt så... så men vi gillar ju de bolagen vi har. Ja. Och Ett alternativ är naturligtvis att investera ytterligare mm. äh, i de situationerna. Äh, vi känner de bolagen, De har alla tillväxtmöjligheter. Äh, så det är, det är en möjlighet. Äh, vi vi äh, skulle äh, gärna och, och ha någon möjlighet att, att investera i ytterligare en plattform, äh, det, om man kallar det för det. Vad menar du med plattform? Nej, men det är, en, det är en, en, en situation där vi kan bli en stor ägare eh, ah, okay, ja. och, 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 och vara aktiva och, och bidra till utveckling. Eh, så så att, eh, vi får se. Ja. Eh, sen får vi se också om det uppstår intressanta möjligheter eh, framöver här när, ja, beroende på vad som händer med det allmänna med, börsklimatet, menar du? Det allmänna klimatet och, och hur, länge, hur länge det här ska hålla på. Men, äh, det kan ju hålla på i, länge till. Men, äh, men det låter ju nästan som att mellan raderna att du hoppas på en börskrasch, så man kan få ab -absolut, lite. Absolut inte. Jag är mer, mer, mer lång än... Äh, en, en, äh, Just det. Köpsugen? Äh, så då liksom. Absolut. Men, men äh, jag tror man måste ha en buffet. man måste ha en insikt om att äh, det slutar nog likadant den här gången. Uh, nu, nu tror jag redan vi kanske har passerat, kanske. Uh, Nasdaq är väl ner uh, 10-15 procent. Uh, så så, toppnivåer, ja. Men, men det har du ju gjort några gånger. Ja, det har det gjort några gånger. Jag har ingen språkkula. Det kan, kan vända upp igen. Men uh, det är klart att 2001 så var det väl ner en 78 procent va, från topp till botten. Så att det ja. kanske inte blir så den, gång, den här gången. Men, men uh, uh, jag tror det här att... This time it's different. Uh, det har man hört förut. Har man hört förut. Och den här gången ska man säga att, att uh, här får man nog hoppas att det inte blir uh, mer existentiellt den här gången. på något ja. För att nu är det ju en hel del andra saker med alla de här stimulanserna och, och, uh, som gör att uh, Uh, ja, inflationstendenser och annat, och förtroendet för viktiga betalningsmedel. Uh, ja. det, det blir spännande att se vad som händer. Jag tror att man måste ha lite beredskap. Ja, men det det har, gör man ju alltid rätt i att ha, och vara i alla fall på tårna för vad som händer. Ja. Men det låter inte på er som att ni ska ha 15 till 20 olika bolag i portföljen, spridda över olika sektorer. Utan det är liksom en fokuserad portfölj där ni kan skapa värde, där ni ser värden direkt och kan Förfina de där världen över tiden. Mm, det är, helt rätt. Det är ja. helt rätt. Du Thomas, Stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Tack för att vi fick komma. Väldigt kul. Du, det var jättekul och jag tror att lyssnarna med mig är glada att vi fått en ny och en bättre inblick i byggmästare Anders Alström. Ja. Härligt. Thomas, tack och till er lyssnare. Tack för att ni har hängt med. Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao! Många tack. Tack!